Okej, det här blir en del två för att jag hade lite urinssaksproblem. I alla fall, när ni väl är uppe där blir det som ett litet hiddare ställe. Ungefär som den, ni kommer se den. Och i den finns två hyllor. Och i den hyllan, jag tror den vänstra hyllan, så finns det en chans att det spånar en handmaid. Det är rätt så stor chans. Ja. Så det, eller så kan du döda någon. Om du vill ha plan sen så är det mycket svårare. Först ett sätt som, om ni inte vill starta hela account, är att ni går här uppe i världen. Och här vid den här, Eastern Regal Pantry, vad det heter, kan det vara ett event som heter Patrol Duty. Och inte om den heter typ Jailbreak, nej. Utan Patrol Duty. Där ska du typ följa robot i typ 20 minuter. Det är jättetråkigt, men det finns en chans att du får handmade gun plant där. Nu, om ni verkligen vill få den, och människor har alltså säljt 7000 cap, de har säljt hela sina accounts bara för den här planen, hur svår den är, och jag har den, så kan du göra en helt ny gubbe, en helt ny gubbe, så från start till från Fallout som den här. Han är väl level 1, vänta. Där, level 2. Och sen från level 2 till level 15, så 13 levelar. Och när ni har gjort det, ska ni gå till Wendern i Harper's Ferry, som ligger typ exakt här i Harper's Ferry, eller vad jag fick den i Wender, eller jag tror att det är mindre chans att få den i Shopping Plasma här. Men det är mycket lättare att få den om ni går till Watoga Station. Nu, den här, jag tror att den har två priser, jag vet inte vad det är så. Den kan vara 650 caps. Jag har 1626 caps. Eller så kan det vara 1555 caps. Jag hade otur att den var det och jag hade inte råd, så jag fick typ slösa en hel dag bara för att få de capsen. Och det gjorde jag, om ni vill ha tips på typ hur man kan få 250 caps snabbt. Ni gör de här eventen i graften jättesnabbt, för att varje sånt här, om ni också lootar alla supermutants, kan ge dig max 70 caps per. Till exempel graften, det är jättebra för att det kommer vara lite supermutants, det är tillsammans kanske 10 caps. Den här ger dig kanske 12 caps, plus att du gör även 40 caps. Så det blir kanske 60 eller 70 caps. Så det är jättenice. Så det, om ni vill ha ett litet lätt tips. Det finns också jättemånga andra sätt. Men det som jag gjorde. Så jag var där i typ 20 minuter och jag gjorde det. Serverhoppa. Men ja. Så det här är då plantsen. Nu ska jag mer äntligen få mina plants. Där. Handmade gun. Alltså ni vet inte, jag var så dum och jag slösade över 2 veckor på att få den här. Och nu tycker säkert alla som går i min klass att jag är dum för att, eller alltså att jag slösar i min tid att jag fick den här. Men för att det är typ bara jag i världen som kör det här spelet, Fallout 76. Och om ni kanske, jag vet att ni har någon gång i ett liv sett det här, så ni kommer säkert fatta vilket spel jag spelar det här. Det här är det spelet vi snackar om. Om ni inte ens vet vad vi snackar om. That's it. Inte Fallout 4. Den här finns i för sig Fallout 4. Som kommer 2015. Men nu kör vi Fallout 76. Okej? Okay? Så att ni inte blandar ihop det. Och nu ska vi se. Den är värd 810 caps. Nära 1000 caps. Okej, okay. Där. Boom. Nu kan vi göra short handmade. Det är typ samma sak ändå. Om du gör en short handmade kan du göra den till en long handmade. Till en... Så det är liksom, du får en short handmade, du kan göra det till vad som helst. Och jag vet inte varför jag är så törstig hela tiden. Nu är det lite svårt att vända sig, så jag bara går baklänges. Ändå så vet jag typ allting hur det går. Okej, okay. Där. Nice, tack och lov.
Tack lov att jag inte fick typ redigera och skera videon nu bara för att det inte fanns någon open workbench här. Okej. Nu, jag tror inte jag kan göra 1000 av dem nu, men kanske 5. Jag vet inte. Så vad är det? Vad kommer den att stå i? Jag tror den kommer stå i machine. Ja, ah, vänta. Där. Short handmade. Nu, du kan liksom köpa få den i 45 editionen. Men jag rekommenderar att ni spammar på level 15 för att en ändå, det är samma sak om ni scrappar dem på level 45 som på level 15. Det är bara att här behövs det mycket, mycket mindre material. Typ, vi säger, vad stor skillnad. Här behöver du 15 springs på level 45. Här behöver du bara 6 springs. Så nu gör vi hur många? En. För jag har inte bara screws till exempel. Så, boom. Nu har jag gjort en och jag har inte många screws. Så jag kan inte göra mera. Sen går ni in i modify eller scrap. Jag kommer bara gå in i modify. Det är mycket snabbare det sen när man ska. Ja. Så här är din short handmade. Och du ser, så kan du modda det. Men för att få alla de här snygga modsen här. Måste du scrappa, alltså typ ta sönder dem för att få mera. Och jag vet inte, nu undrar typ vilka de bästa modsen. Det som jag vet att för magasin är Drum Magazine, den där som jag hade, bäst. För den ger dig 85 skott i inventory. Alltså att kan skjuta. Och det är ju maximum capability handmade. Det är nice. Om du vill ha något mer sådär quick, jäkla Jake Spond, då ska ni ha Stinging handmade. Det här Stinging Magazine. Mest människor har den här. Men för snipers då. Den här är bäst. Den här är jättebra. Om ni ska ha en automatic, då så rekommenderar jag Drum Magazine. Om ni ska ha någon annan som normal eller sniper, då måste ni ta Stinger Magazine. För att den här ger dig bara superior ammo capability, 85 skott. Den här Stinger Magazine är förresten typ jättebra. Plus att improved armor piecing ammo capability, och det är nice att ha ibland. Ja, och jag vet inte, stock och det här, jag rekommenderar att ni har lång sån här. Jag vet inte varför när jag alltid får så här en liten, men mina är alltid stora. Jag vet inte varför. Typ range från 112 range till 204 range. Det är jättebra range. Så nu scrapar vi den här och ser om vi kan få någon ny mod. Där! Titta! Reflexsight. Så nu går vi till vår normala, kan väl gå. Och det var någon ny sån här. Så vi fick den här. Vi fick den här. Reflexsight Circle. Och nu bara... Och jag har bara en skruv. Jag kan inte. I alla fall, så nu liksom... Nu, den här har jag nu och den här är den. Så det är reflexdat, men den här är dat, det här är cirkel. Du ser. Det är typ när man siktar typ, och om du vill säga en alltså typ laser, en typ grön laserprick så här i mitten, här som är mycket bättre tycker jag. Eller om ni vill se typ som typ två skruvar, vänta, jag ska göra det. Typ två skruvar. Så här och sen så på siktar man, du vet, buff där. Så av de här, jag vet att många kommer gilla den och alla kommer säkert bara den här, så här är mer om man ska göra sniper, där mer om att man ska göra typ, jag vet inte, mer av en typ shotgun eller så, eller assault rifle. Den här är bäst. Den här rekommenderar jag om ni ska ha automatic eller så. Den här är jättebra. Reflex side dot. Och jag tror att ni får den här jättelätt. Det här är typ en av de lättaste moddarna man kan få. Så det är jättebra att ni har den.
Ni får bättre fokus än size occurrences, så det är nice. Så ja. Det här blev två delar då. Så det är så du får hur du kan få en handmade, hur du moddar en handmade och hur du får handmade plans. Tack för att ni har tittat. Jag hoppas jag vill faktiskt höra om ni tycker att det var värt att jag fick de här planerna, för att mitt favoritvapen är den här. Jag vet inte om jag kan visa lite action med det nu. Jag kan göra så här. Boom, jag håller i den. Så här ser den ut och du ser sån här. Det här tick är mycket skönare. Du ser. Magasinet är på 85, bara att nu har jag inte många skott. Okej, det är typ slut på skott tror jag. Ser mamman bara. Det här är en jättebra gun. Så tack för att ni har tittat. Och herregud, jag kommer göra typ varje gång. Och ses i nästa video. Hejdå.